Välkomna tillbaka allihopa till en ny video på min kanal. Idag sitter jag här med min kusin som är finlandssvensk. Hej. Som heter? Och han har med sig en kontroll, PS4-kontroll. Så att idag ska vi köra en challenge, eller jag ska prova på att spela Fortnite med kontroll. Jag tänker så här, jag ska nog vara nöjd om jag lyckas få en kill, tror jag. Vad tror du? Tror du jag kommer få några? Två kills? Ja. Nej, det tror inte jag. Du kanske får spela sen också och visa hur man ska göra liksom. Ja. Han har visat hur man hoppar och hur man siktar och skjuter. Och bygger fast. Och byter vapen. Ja. Fortnite him. Push it. Du gör. Nej, jag trycker på fel hela tiden. Jag hör ju inte om det kommer någon eller för ljud. Jag vet inte hur jag ska ställa in ljud. Det får vara som det. Jag vill spela, för då har jag alltid. Jag brukar bara. Fight. Oj, fel knapp. Alltså, det känns inte för dig eller? Nej, det kan jag inte påstå. Alltså, om du hackar den där. Ja, det vet jag. Nej, det var så nära. Åh. Mycket livhag. Det kunde gått. 54. Men nu ska jag till lägga. Försöka landa lite mer säkert. Bara ta ett hus. Men det finns ju... Hemma till det där huset. Det är det där huset. Där finns en julgran och du kan spana en stycken kistor. Det är bra. Det. Noll! Noll vapen. Är det ni som tittar? Jag tycker ni också att deras värde är helt... Ja. Det är nog inte många som tycker om det. Lämna en kommentar om ni tycker svärdet är trash. Det är någon här någonstans. Jag vet inte var han byggde. Där var han. Kill! Baby! Han var low. Men ändå! En till! Jag är låg. Backhand. Nej! Spring inte ifrån mig! Efter det. Nej! Jag kan ju inte aima. En kill! Woo! Baby! Nice. Och nu ska jag... Kolla, han hade ett HP. Det var inte från mig, men han hade ett HP så hade det rätt att jag hade träffat en gång. Alltså. Och han hade 5 kill. Okej, nu ska jag visa. Ja, det kan hända att jag får 0 kills. Kör. En sneaky kill. Han är uppe på den nu. Han står där i hålet. OS. Nej. Vänta tills han står still. Oh ja.
you can do it. Let's go. Vet inte var han tog vägen. Ingen aning. Nej, där är han. Ja, han är låg. Nej. Ska jag se hur låg han är? 8 HP. Han hade inte så mycket HP kvar. Nej. Jag ska ha fått honom. Kan han. Det var inte långt borta. Mm. Ja, jag är inne. Både. Grapp till honom och spampa honom. Jag kan inte byta vapen så fort. Vad tror du om mig? Men du bara, han där. Då går man. Hej. Ja. 39. Jo, honey. Där är ball. Hej. Och där ute, ta inte bollen för där ute är en liv. Det var en. Stäng dörren. Yes. Oh, God. Baby! Och nu måste du bara ta bulten. Det där är nya pumper. Skit i det så länge. Det är medkit. Jag såg det. 2 kills, boys! Direkt efter varandra också. Ren tur. Det var snog. Jag såg det. Till och med använder grappler och grejer, alltså. What? Mamma. Vad är det som var det? You can do it. Kuka, den där typen. Oh, chef, baby! I only did it! Har en grappler? Ja, jag vet. Jag är lite rädd för den andra med. Åh, det var nära! Hon är inte! Yeah, boy! Nu är det kört dock. 3 kills, baby! What, dude? Alla är så jätte low hela tiden. Okej, det ska fightas här och nu. Jag träffade han med sniper ju, det var ju därför han var low. Men ändå, ja. Alltid, då är det en av den där bildfighten jag hade. Han ska uppgöra 200. 8 liv kvar. Ja, du hade ju bara otur. Säg det en gång till. Och det är därför Josh Dunk är en legend. Det är mitt där. Var det? Det är rent hur alltid. Nej, alltså, ja! Men, du bara, det du gjorde, du bara sköt på rampen så föll han ner och så föll han in i bort. För du ett. Ja, men jag visste att jag behövde ju bara träffa han en gång. Hon sitter helt stilla med. Måste fan hila oss. Jag tror du har det. Men nu kommer. Ett 2 där. Underligt.
Okej. Okay. Jag träffade han med. Åh, jag träffade båda 290 med sniper alltså. Skymde att hennes plockade dem i huvudet. Vilken app? Gå in i ett hus. Är den på han? Där var han. Fan ju. Hur låg han nu? På en väg. Kom inte ut sen. Nej, där. Alltså, inte fall damage på. Ja! Oh, legendary. Oh, ser du bra loot alla har? Ja. Lilla Bolt, lilla AK 47 och sen Inika. Ah, AK! Oj, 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 oj! Det var nära. Bygg! Du kan inte! Det är min laser. Jag kan inte bygga! Oj, titta vad han gör. Han gör den där eagle. Han var... Screw you, man! Weapons. Boost for exit. Buzz. Surprise! Mother trucker. Asta, granat. Ingen dos. Jag ska bygga. Va? Jag har tips. Nej! Nej men så där bygger man! Vet. Hon kastar här. Ser mig du snabbt. Man är pigg. All damage. Och de är ju så rädda för dig! När man ser chatten att det är Jaws dunk. Man blir ju rädd då. Oj, där är han! Nej, det hade... Inte vara träd! Nu, nu, nu! Det hade nej, nej. Var det min? Byt vapen. Ja! Alltid när du spelar så är det sådär ganska, är det ju nudst oftast tycker jag på något sätt. Ja, och sen när jag spelar det alltid någon kommentifu ninja eller något sådär jättebra spelare. X. Inte. Jag sätter på dig. Jag skjuter. Det är ett flygplan. Nej, jag tryckte på fel knapp. Jag började trycka på den istället. På skjutknappen. Ah, no, no. Han hade en AK som du hatar. Yep. Challenge Games fanns. Det finns inte mer. Det var en stor present. Nej, vi får en bil. Du har inte. Nej, fyra pass. Ska döda honom. Han jobbar. Nej, inte längre. Varför spränger de hela? De spränger ju sig själva ju. Ja, han knockar sig själv. Ja, han knockar sig själv. Stipline. Hoppa, hoppa. Nej, han studsade upp. Screamer bara. Det är min stream. Ja. Här är så mycket shit. Oh, jag sa ju skuffa hit. Det är du. That's why. Why do I have to... That's why. Robab. I mitten. Nu sniper honom. Nu har en heavy sniper. Där är en P90. P90, ja. Nu. Yeah, boy. Yes.
han är knockad. Ja. Yes. Han... Oj! Thank you. Bygget. Där ska. Men han vet vad han är. Han är där uppe. Där uppe. Han är bara... Nej. Håll i det fan! Yes! Baby! Nu kommer det fler. Det finns en chugg. Få en chuggjack. Somewhere. Du är så bra! Hej! Nej! 4 kills, boys! Nytt rekord! Uff. Easy game. Oh my god, jag fall. Så landa... Hur gör man det? Man säger så här. Tack så jättemycket för allihopa som har kollat på denna videon. Om ni tyckte om detta och tyckte det var roligt så kanske jag kan försöka fixa en till. Glöm inte att lämna en tumme upp och kommentera videon om ni tycker att vi ska göra det. Eller jag i alla fall. Edvin åker hem till Finland idag igen. Imorgon igen. Ja. Vi får tacka också och säga hej då. Tack. Hej då. Och säkert lägg till Fredrik Wonk. Fredrik Wonk. Vi vill spela med Edvin. Tack så jättemycket och ha det gott. Hej. Bye.